Nu är det bara fattiggubben som känner igen mig. Det var min morfar som brukade säga så de sista åren han levde. Min mormor och morfar, de tillhörde den generation som ni vet när de reste bort och skulle vara borta ett tag, hängde vita lakan över sina möbler hemma. Och det gav en känsla av att hela huset sov, så när jag och mamma kom dit och smög omkring och vattnade fikusarna så började jag automatiskt då viska och gå försiktigt, som liksom för att inte väcka huset som låg i någon slags vila. Så mormor och morfars frånvaro i huset där jag kände dem blev på något sätt sakralt laddad. Men varje år så firades återkomsten, hemkomsten. De åkte hem till Finland och blev narrativet om Finland blev för mig nästan mytologiskt, som ett förlorat paradis som man kunde återvända till. Jakobstad och Pedersöre var samma mytologi som jag föreställer mig att Jerusalem bär i en judisk kontext. Nästa år i Pedersöre. Men varje sommar så åkte de tillbaka dit, och var det ett år när morfar hade haft pengar att köpa en ny bil att glassa med och visa upp, så var segertåget desto större. Och så efter halvannan månad så kom de tillbaka till Småland med de här plockade frukterna från paradiset. Det var lakrits i en kartong som det var ett stort blackface på, som man sen fick göra om. Det var lejontabletter som smakade kära, och det var kanelskorpor och syltgrisar, en speciell sorts sockermunkar som bara finns i Finland. Sen dog mormor den där sommaren som var så varm, och Sverige vann fotbollsbrons i USA. Morfar, han åkte allt mer sällan tillbaka. Och som tiden och som förgängligheten bestämmer så blev det också allt färre i Finland att besöka. För nu är det bara fattiggubben som känner igen mig, så det skulle väl vara om jag åkte för att säga hej till honom. Och fattiggubben, det var den insamlingsbössa som stod utanför Pedersöre kyrka. Och det är en snidad träfigur som föreställer just en fattig gubbe i naturlig storlek som man då kunde lägga en mark eller några penny i. Och de här österbottniska fattiggubbarna är i sig ett stycke kultur och kyrkohistoria väl värda att fördjupa sig. De är ganska fula, måste jag säga. Och jag hoppas att ingen i Finland nu som tittar på YouTube. Men de är grovt snidade och gällt färgsatta. Och det är en folklig konst, närmast som de här rondellhundarna som dök upp i Sverige en gång i slutet av 90-talet. Och det har funnits länge, och det finns en förhistoria. Föregångarna är offerstocken då, som var bestämda. Det bestämdes 1343 att det skulle finnas en offerstock vid varje kyrka. Men de här avskaffades 1527, för att då så började reformationen komma, och man uppfattade att det finns kopplingar här till den katolska kyrkans avlatshandel. Och samtidigt så var det då kyrkans sak att hjälpa de fattiga. Så stockarna behövdes för att samla in medel till den här hjälpen. Så därför uppmanade drottning Kristina 1649 att man på nytt skulle ha offerkistor vid kyrkorna. Så då byggde man nya offerstockar och dekorerade dem med helgonbilder som snabbt förbjöds givetvis. Och påbjöds att helgonbilderna skulle avlägsnas. Men i Österbotten så var det gott om skeppsbyggare. Det var det man sysslade med, de trakterna. Så de som snidade galjonsfigurerna, det var också troligen de som gjorde de allra första fattiggubbarna. För galjonsfigurerna från skeppen uppfattades inte som helgonbilder, och därför var det då tillåtet att snida dem. Och det skulle då förklara varför det finns fattiggubbar i kyrkorna just i Österbotten, men knappt en handfull i Sverige. Och de här gubbarna, de föreställer oftast en
krigsinvalid eller en fattigare spelman. Och de gjordes redan på 1600-talet, men de allra flesta som vi har kvar idag är gjorda på 1800-talet. Men det var en stor rörlighet i området och framförallt bland skeppsbyggare, så antagligen så var det också då skeppsbyggare från Kronoby i Österbotten som gjorde Rosenbom i Karlskrona som vi känner till. Det finns cirka 108 fattiggubbar i Österbotten som fortfarande används. De står där utanför kyrkorna och sträcker fram en hand man kan lägga pengar i. En del fattiggubbar finns på museer nu för tiden. I Österbottens museum så finns de allra äldsta fattiggubbarna från slutet av 1600-talet. Man känner till att det har funnits ungefär 180 fattiggubbar. Och hela tiden så utsätts de för skadegörelse och rånförsök. De bryts upp om man tar pengar. Fattiggubben i Rautio till exempel försvann från kapellets väg 2012 och återfanns i maj 2013 vid en skogsväg i Kannus. Så de lever sitt lite egna liv också. Men när vi talar om tiden, när vi talar om rörelsen som det konstanta, när vi talar om rörelsen som det konstanta, så är det nog där vid porten i Pedersöre kyrka som vi ska börja. I vår hemlängtan, i det ömsesidiga igenkännandet och också i alltings bräcklighet och förgänglighet. Hos fattiggubben som det konstanta, den enda som känner igen oss som människor. Tillhörigheten, hemlängtan och igenkännandet är ohjälpligt sammanflätade. Det sägs att vid många fattiggubbar så fanns det för en bänk placerad där man förväntades sitta om man dragit skam över sig. Och sen skulle man sitta där bredvid fattiggubben och skämmas inför den övriga församlingen när de gick till kyrkan för gudstjänst. För mig som lever i en kristen, i och med en kristen livshållning, så finns det också någonting oerhört kristologiskt i fattiggubben som gestalt. Alltså någonting Jesusliknande. Nu är det bara fattiggubben som känner igen mig. De platser i tillvaron som vi alla förr eller senare tvingas hamna i. Där vi är helt utlämnade i vår egen otillräcklighet. I vår egen skam. Och då sitter vi aldrig där själva ensamma på den där bänken, utan fattiggubben är redan där. Med sin österbottniskt gälla och bondska färgsättning. Sina groteska proportioner och sin invalidiserade kropp. Den sårad Gud som själv skrikit ut sin gudsövergivenhet i ångest. Och den första kända avbildningen av Kristus är faktiskt en nidbild som ristade som graffiti på en husvägg i Rom på 300-talet. Det föreställer en person som namnges Alexamenos och är en kristen som tillber sin gud. Och guden i den här graffitiklottret är då Kristus som en korsfäst åsna med rumpan bar. Och skammen är uppenbar, men det är Alexamenos som tillber sin gud. Och på det sättet så blir också varje brösts tomhet, det som vi alla delar, en lämnad grav och rymderna i den en resonanslåda för det här störres anslag när vi känner igen varandra i vår bräcklighet och i vår otillräcklighet. Vi talar om tiden, vi talar om människan, vi talar om människan i tiden. Människan sätts in i tiden när hon föds.
och lyfts ur tiden när hon dör. I de flesta myter om varför människan måste dö så är det människan själv som väljer döden. I en myt så får människan själv välja en gåva från gudarna. Hon får välja mellan en sten eller en banan. Och hon väljer bananen, vilket vi nog får betrakta som ett bra val. Och de som vet hur en bananplanta fungerar så vet man också att ur ett nedhugget bananträd, en bananplanta, så växer det en ny ur stubben. Bananstocken håller sin kontinuitet genom att ständigt själv dö. Den bryter alltså fram i sig själv i generationer. Så människan i den här myten väljer sötman, rörligheten, framför det konstanta, den själlösa stenen. Och i en annan myt så berättas det om människan, att det är ur sin urtillvaro så var hon odödlig, för när hon var nere vid floden och tvättade kläderna så passade hon också på att ömsa av sig skinnet och så lät hon det flyta iväg med floden. Och på det sättet så klev hon ur tiden och lurade dödligheten. Och så händer det en dag att en kvinna går ner till floden för att tvätta kläderna. Hon tar av sig sitt gamla skinn och låter det flyta iväg i floden. Och så går hon hem där hennes barn väntar på henne, ett litet spädbarn. När spädbarnet då får syn på sin mamma så fylls barnet av ängslan, skräck och panik. För han känner inte igen mamma. Så då får hon springa tillbaks till floden. Hon springer nedströms och letar upp sitt gamla skinn och tar på sig det igen och går hem till sitt barn och blir genast igenkänd. Och på det sättet så väljer människan också dödligheten. Här skulle man kunna prata om cykelbyxor och bak- och framvända kepsar på 50-åringar. Men jag håller mig för god på det. Vad är en människa? Jag tänker mig att så länge vi har varit just det människor så har vi också ställt den frågan till oss själva och till varandra. Och genom tiderna och kulturerna så har vi gett varandra olika svar på detta. Har vi frågat biologi, naturvetenskapen, medicinen så har vi kunnat få svaret att människan är en sinnrik organism. Det är kött. Och det är blod och det är muskler och det är synapser som vi hör talas om. Och det är små sjöhästar inne i hjärnan och allting som är kopplade på ett sätt så att vi kan röra oss efter speciellt förutbestämda scheman och att vi är begränsade i tid och rum. Att det är det som skulle vara människa, en organisk maskin. Och det är nog sant. Det är det som är att vara människa. Men så kanske vi har gått till filosofin och de gamla existentialisterna. Och då har vi fått höra att människan är mer som någon slags fripassagerare på någon blågrön liten kula som snurrar runt i ett mörkt och kallt universum. Och i rymden kan ingen höra dig gråta. Att människan skulle vara dömd till att vara ensam. Och det är nog också sant, det är också att vara människa. Men om vi då talar om människan satt i tiden, om människan i relation till det rörliga och till dynamiken, då räcker inte de svaren hela vägen fram, hur sanna de än är. Då blir det också tydligt att människan ytterst är en relationsvarelse. Det är det som gör oss till människor, att vi står i relation. Relationen till sig själv, det är vi lite slarvigt kalla för jag. Det handlar om självbilden, självförtroende, självkänsla. Det är relationen till det som omger familjen, vännerna, samhället. Den hel omvärld och ett gytte vi måste relatera till som bara sköljer in över oss. Det barnens klasskompisar och deras korkade föräldrar. Det att sitta med på utredningssamtal för mamma som kanske börjar bli dement etc. Och vi måste hela tiden relatera till detta.
så är det då relationen till det större. Det som en del av oss ibland och tillsammans med andra har modet att ge namnet Gud. Men det här större som har mer än 1000 namn. Och det är detta spänningsfält som vi sedan lever hela våra liv. En längtan efter någon slags förståelse, en balans och en längtan efter tillhörighet med varandra. Och samtidigt i en förlamande rädsla för kanske oss själva och varandra också. Det första vi gör i livet, det är att vi drar efter ett djupt andetag och så vi pejlar av och söker ett ögonpar som möter vår egen blick. Och finns det så skapas en ordning i vårt kosmos. Finns inte det så fylls vi av skam. Vi är som individer egentligen jord och lera som klär ut oss till vuxna och normala med varierande framgång. Och vi består till drygt 70% av vatten, så i princip så är vi bara gurkor med ångest. Och vår egen tro och tillit i bemärkelsen för santhållande och förståelse av världen är oftast skör och svajig. Människan har alltid trott att hon lever i den yttersta tiden. Och i de flesta kulturer och undergångsmyter så finns det apokalypser. Och de gammaltestamentliga profeternas sak var att varna för framtiden och för räkenskapens dag. Och dramaturgin bygger alltid på att det egentligen är för sent. Och att det egentligen är människans eget fel. Det som i slutändan i den här mytologin löser hopplösheten och bryter vanmakten är Guds nåd och villkorslösa kärlek, ingenting annat. Till exempel så får Paulus i Nya testamentet skriva till de kristna församlingarna och säga att de ska fortsätta att bruka sin jord, att de ska så, att de ska skörda. Och så säger han att vi lever visserligen i den yttersta tiden och snart kommer Jesus tillbaka, men det kan dröja. De hade lagt ner sina redskap redan. Så där ute i församlingarna så hade man förutsatt att man levde i en systemkollaps, som vi kanske skulle beskriva det idag. De första människorna kan inte längre leva i en tillvaro utan hierarkiska maktordningar i mytologin och i det goda livet, utan de förvisas ur paradiset och tvingas att leva öster om Eden. Och det är väl där vi går omkring än idag. Få saker har sådan sötma som nostalgi. Nostalgi, det är som snosknappen på en väckarklocka som alltid bör brukas med en viss försiktighet. De flesta religioner bygger på ett tema av ett lost paradise. En fulländad och balanserad tillvaro som har funnits men som har förlorats. I mikroformat så kan vi känna igen temat när vi hör människor dela gamla lumpaminnen eller anekdoter från sin studietid. Det är som att ett koncentrerat nu, någon gång för länge sedan, spricker i gränserna och flyter ut över hela tillvaron och samhället som man minns det. Ur sin ungdoms svärmeri så kan man dra slutsatsen att alla fick hångla lite mer på Tage Erlanders tid. Allt har sin tid. Det finns en tid för allt som sker under himlen. En tid för födelse, en tid för död. En tid att plantera, en tid att rycka upp. En tid att dräpa, en tid att läka. En tid att riva ner, en tid att bygga upp. En tid att gråta, en tid att le. En tid att sörja, en tid att dansa. En tid att kasta stenar, en tid att samla stenar. En tid att ta i famn, en tid att avstå från famntag. En tid att skaffa, en tid att mista. En tid att spara, en tid att kasta.
En tid att riva sönder, en tid att sy ihop, en tid att tiga, en tid att tala, en tid att älska, en tid att hata, en tid för krig, en tid för fred. De här vemodigt trösterika orden är från predikaren. Och att bara med att människan bara minns det paradisiska är en överlevnadsstrategi som finslipats genom evolutionen. Skulle vi minnas smärtan och lidandet allt för väl, så skulle kvinnor bara föda ett barn var. Och ingen skulle springa omkring med ett spjut i skogen i en mörk och kall skog för att kanske fälla en älg. Men nostalgins sötma bär en bitter tagg längst in. Nostalgin kan i mycket likna en oförlöst sorg, en ovilja att möta alltings förgänglighet vapenlös. Som att hålla så hårt om något så att knogarna vitnar när det rinner likt vatten mellan fingrarna. Att leva i föreställningen om att allt är igenkännbart av alla och inte bara av fattiggubben. Folk får hångla ungefär lika mycket idag som på Tage Erlanders tid. Eller som man hånglade i Frankrike på 300-talet. I Kina på 700-talet. Eller när människoapan Lucy tog sina första steg på den afrikanska steppen. Men folkhemmet som vi känner det finns inte längre på samma sätt som att enhetssamhället också är ett minne. Liksom allting annat är underställt förgängligheten. En dag finns inte Svenska kyrkan. Om 200 år finns nog inte AIK eller SAP. Och en dag kommer även Riksantikvarieämbetet att försvinna och till och med en dag fullständigt glömmas bort. Och det här är inte en värdering av varken Svenska kyrkan, AIK, SAP eller Riksantikvarieämbetet. Det är mer ett konstaterande. Alltings föränderlighet är alltings förgänglighet, men även alltings kontinuitet. Nostalgi kan vara ett perverterat hopp där modet sviker, och istället för att våga in i framtiden konstruerar vi ett då där vi lägger all vår längtan. Det kan handla om Edens lustgård, Västergötland på 50-talet eller tillvaron i moderlivet. Det är en snosfunktion där vi inte längre har texten carpe diem i vita träbokstäver över sängen, utan carpe diem hesternum, fånga gårdagen. Men snosen är slut, dagen är här. Vakna och känn den underbara doften av kaffe. Tack ska ni ha. Tusen tack Kent för de orden och orienteringen i villkoren för oss att vara människor på ett sätt. Är det någon som vågar matcha det här och är sugen på att ställa en fråga till Kent? Jag tror till och med vi kanske hinner med två nu för att vi har nog tid för det. Jag ser lite dåligt här. Vi kontemplerar. Ja, det gör ni rätt i. Ni är väldigt fina när ni sitter, den är jättevackra, ska du veta. Jag tror vi ger det lite tid, så ska jag tänka lite också här. Ja, en fråga som jag tänkte direkt, det är ju de här österbottniska gubbarna. Hur kom de in i ditt liv? De kom ju in med alltså det ska man veta, för många av finlandssvenskarna så är de här fattiggubbarna väldigt, väldigt viktiga. Och det beror också för alltså det var ju det som var det konstanta i samhället. Den här fattiggubben stod vid kyrkan
när man växte upp, och han stod också kvar där när man sen återvände som 80-årig gubbe. Och det finns alltid en stolt, jättestor stolthet kring de här fula gubbarna. Men det är oerhört fascinerande. Och jag har varit i Finland en enda gång, jag tror jag var 7 år då. Men då träffade jag fattiggubben vid Pedersöre kyrka. Så alltså det är något speciellt med dem där. Bra. Jag tänkte släppa på Erika, om ni inte, nej, det är sista chansen här att... Det blir en jättefin övergång. Jesper, vill du komma hit med Vic? Ja, det finns en fråga där. Då. Kent, jag tänkte, när är nostalgi inte en flykt för framtiden? För du sa att man skulle, nostalgi som den snosknappen som man ska använda varsamt. Nostalgi blir inte en flykt när vi kan härbärgera och acceptera också alltings förgänglighet. När det inte handlar om att försöka återställa någonting eller odödliggöra någonting. Utan när vi kan använda det som en vision istället. Och det är det som jag tycker är så talande i samhällsdebatten idag. Jag tyckte vi såg det väldigt tydligt i valrörelsen också. Att det är väldigt mycket tillbakablickande och ganska visionslöst av hur vi ska leva tillsammans. Det absurda är ju att de som har mest visioner idag är ju faktiskt nazisterna. Och det är ganska tröstlöst. Tack för de orden. Jag tycker vi ger Kent Wist en applåd.